Hej YouTube! Idag ska vi göra lite bromsunderhåll här. Ytterligare lite service på den här gamla 940. Så bromsbeläggen bak är väldigt trötta på den här och behöver bytas. Jag har handlat på mig här över tid också lite olika bromsdetaljer. Här har vi ju... Det här är ju lite olika på olika bilar. Idag vet jag ju att jag har Lukas bromsar fram. Och bak är det väl någon sån standard som har suttit i på alla modeller då. Så att, men det, man kan ju ha Bosch Bendix eller Lukas-varianten då. Och det där är ju egentligen tillverkare. Så att här till exempel, jag tror att bakbromsarna brukar ju kallas för AT-OK som sitter standard då. Men AT är ju en tillverkare. Så här har jag bromsklossar bak. Om jag inte minns fel att detta paketet ska vara till. Och de kommer ju från Bosch då. Så jag hoppas att alla bakbromsar är kompatibla. Jag har även köpt lite tillbehör. En monteringssats. Jag har köpt nya såna här luftnipplar. Så det var ju olika storlekar då. De här långa skulle ju sitta där bak om jag minns rätt. Vi får se om det här passar när grejerna är isär. Till det här så tänkte jag också eventuellt försöka mig på att förlänga livet lite på mina bromsok. Jag tänker inte göra någon jättestor renovering av dem. Absolut inte hålla på med massa grejer så här. Men jag har köpt lite färg på Biltema och en pensel som vi eventuellt snygga till oken lite grann och pensla på. De är ju inte nya oken, men de ser inte heller bedrövliga ut. Därför tänkte jag det var värt att försöka bromsa förfallet lite granna. Så får vi se om vi målar dem på plats eller hur vi gör. Eller om vi orkar ta loss dem. Det var det för nu. Återkommer med lite klipp här. Jag kanske inte filmar alltihopa. Jag ber om ursäkt om det blir en hackig video här. Men ja, det är en del grejer som ska göras. Det är bromsvets, men huvudmomenten är bromsvätskan ska ut och klossarna bak ska bytas. Allt annat är bonus. Mitt jobb jag ska göra på de här oken här bak. Jag tänkte, här ska vi byta bromsbelägg och det är väl inga konstigheter med det. Vi ska också byta bromsnipplarna och där kommer det väl läcka ut lite bromsvätska nu då. Men jag tänkte också passa på att måla de här oken här bak och göra i ordning dem lite grann. Så vi kollar på andra sidan. Yes. Här har jag varit på nu då. Och de här oken här bak, de sitter ju bultade direkt i då. Så jag vet inte om det går att se någonting här, men det sitter ju två bultar rakt i här. En här uppe och en där nere, som ni ser att båda är utdragna. Och de satt ju. Den här uppe kommer man ju åt. Men den där nere sitter ju. Fjäderhållaren sitter då. Så här är det svårt att komma åt. Det jag gjorde var att där uppe kunde jag komma åt med en hylsa. Så då hade jag 13 hylsa här då. En sexkantig hylsa som sitter jädrigt tajt på. Men med så här mycket förlängare för att kunna få kraft nog att ta loss den. Där nere det jag fick göra då, eftersom man inte kom åt, så fick jag ta en vanlig ringnyckel, sätta på den. Den här har ju vanliga sådana ringnyckeltänder. Sätta på den där och så massera lite lätt med gummiklubban på här då. Där är det ju stor risk att man rundar den bulten då, men jag kände att jag hade inte så himla mycket val. Så jag masserade först lite lätt för att få lite vibration i det och sen drämde på mer och mer och då släppte faktiskt bulten den nedre då. Så att det var ju trevligt det, så man slapp runda den. Så, och så har jag även börjat små slipa lite grann här på då. Jag tänkte göra det medans, det är enklare att göra det medans oket sitter på, men här på baksidan får jag väl ta loss oket för att komma åt då. Så att jag slipar lite grann här så får vi se hur mycket jag orkar. Så blir det målning. Och
Sen blir det bromsbeläggsbyte och ny monteringssats och nya belägg här då. De här beläggen har ju fått nedslag på besiktningen. Men så kallade 2X som betyder byt omgående men ingen ombesiktning. Men jag besparar er slipandet här så återkommer vi lite senare. Så då var vi här höger bak. Jag har förberett lite grann här. Försöker visa. Slipat lite här inne på de här ytorna där belägget ska ligga och glida. Så att det är fint här. Jag har pressat in kolvarna maximalt. De här kolvarna gled in ganska fint och det ska de ju göra. Och de behöver ju vara i bott nu när vi ska sätta på helt nya belägg. Annars när vi sätter på oket så får vi inte in beläggen sen för att skivan tar emot då. Första steget, ja, förutom de här stegen som vi gjorde här nu då, så är det ju nu att sätta tillbaks oket. För beläggen kan vi stoppa i efterhand. Så då tar vi de här bultarna. Och så ska vi ha Loctite på dem. Jag ska förbereda lite här, så pausa videon så länge. Så, då har vi fixat lite mutterlåsning här på då. Innan vi hänger dit oket så ska vi ju se till att göra rent bromsskivan här nu då. Så vi hänger upp den här lite granna igen. Brake clean. Det sitter ju massa gammalt bromsdamm här nu då. Från de gamla beläggen. Och sen när man har varit på och pillat på skivorna här så har det kommit fett på och sånt. Så det här är ju extremt snabbtorkande. Jag torkar med lite torrt papper här. Hade varit bättre med en trasa. Som inte luddar så. Men det här får ju bort massa smuts. Och fett framförallt då. Jag tar även här på. Jag kan komma åt lite på baksidan här. Snurrar på den. Kan man få runt den här så kan man ju liksom göra rent på baksidan här utan att ta av skivan. Men ja, vi kanske får göra en liten teknisk paus här och försöka komma åt. Så, då har vi rengjort här. Jag har också hängt på oket och satt i bultarna. Här på baksidan då, satt i dem lite granna. Inte dratt åt ännu. Så ifall vi behöver ta loss det igen här av någon anledning. Om man har en sån här skiva med som är lite mer sliten så är det kanske en kant här uppe på skivan. Utanför där bräggen och tatt och kanske på insidan här också då. Den kan man ju slipa ner då så blir det också lättare att få på beläggen och sånt där. Och, ja, det är bra om skivan är ganska plan så det gör man ju om man har behov av det. Min skiva, jag har inga direkta kanter här. Har inte behövt slipa. Nästa steg är ju då Bosch bromsbelägg hade jag här tydligen. Nu har jag förslipat här kanterna så att de är lena och fina, inga grader eller någonting. Så vi smörjer in här på kortsidorna där det ska glida och vi smörjer in lite på baksidan. Och så sätter vi på det här skrikbläcket som jag inte fick med i varken bromsbeläggsatsen eller monteringssatsen så. Så vi får väl återanvända det gamla helt enkelt. Men vi börjar med att kladda lite här och då ser vi till att inte få något sånt här på själva beläggytan då. Utan vi vill ha det på baksidan och på lite grann här på kortsidorna. Absolut inte mycket och rikligt så att det kan sprida sig utan bara lite granna. Så att det hjälper till att smörja bara där. Så här ser det ut då. Kladdigt på baksidan. Lite granna på sidorna här. Och så ska vi se om vi klarar av att stoppa in det här. Nu skulle vi sätta på det här skrikplattan då som sagt. Den jag återanvänder. Så ska vi se här. Här var den sidan som satt utåt. Det ser man ju tydligt då. Suttit utåt här med. Och där har ju bromskolven kommit och rostat. Vi lägger lite granna fett där också kanske.
Jag har redan smörjt på själva kolven här, men det är kanske inte dumt att lägga lite extra fett här också. Så slipper det rosta fast om inte annat. Så. Då ser vi till nu med feta fingrar och inte pilla varken på beläggytan eller på skivan. Utan försiktigt försöker vi få in detta. Och det glider in så fint här. Gäller det att få in det hela vägen här också då. Se om vi kan backa lite så ni kommer ner och ser någonting. De här öronen sticker ju fortfarande ut här. De måste in lite till för att kunna... Kan juxa lite så här. Lyfta lite i oket. Ofta trillar du ner då. Så, där gled det in fint. Ska vi göra likadant med den andra här då. Att vi lägger lite kopparpasta här bak. Och så tar vi lite på kanterna sen. Ja, nu blir det väldigt kladdigt här. Vi stryker ut det på baksidan. Så. Och så har jag fått lite väl rikligt här på kanten. Så jag tänker torka av lite grann så att det inte kan vandra fram och lägga sig på beläggningsytan. Så. Och så lägger vi på den här skrikplattan. Hoppas jag att ni ser någonting här nu. Jag ser knappt själv vad jag håller på med. Och så tar vi lite fett här på baksidan också, bara för att det är trevligt med insmorda grejer när man ska ta loss det sen någon gång i framtiden. Så är det alltid trevligt med grejer som inte sitter fast hela tiden. Det blir så himla mycket trevligare då när man slipper kämpa och kämpa och kämpa, utan att det faktiskt kanske går lite lättare än vad man förväntade sig. Där åkte de in lätt som en plätt nu, bara för att kolvarna är riktigt inpressade. Yes. Då är ju nästa steg den här monteringssatsen. Så då är det ett kors så här. Och då ska de här pinnarna ligga här ovanpå. Så att korset pressar då på beläggen. Så. Vi börjar här med att stoppa in den nedre pinnen och se till att vi kommer igenom alla hålen, att allting linar upp här. Och så backar vi den lite grann så vi får in det här korset då. Se till att pinnen går utanför det, så att säga. Nu kommer det. Så. Sen blir det ju det spännande då när man sätter i nästa. Tog jag den nedersta först och sen den övre. Man ju pressa in det här korset lite grann. Så. Så att pinnen kommer framför. Och hela vägen. Ja, och sen är det ju så då, man ska pressa in de här pinnarna så att de sätter sig här. Det sitter ju en liten grej här på som gör att den fäster. Så man pressar här. Jag tänker ta rörtången och bara klämma in dem. Så att kommer de ju ut här i hålet på denna sidan då. Sen har man inte glömt att kolla så att ens sin bromslang inte sitter tvinnad här nu då. Utan den ska ju sitta rakt och fint. Och dra åt bultarna på oket här sen också då. Och ja, sen är du på med hjulet. In och bromsa på bromspedalen. Trycka upp och ner så att man pressar ut kolvarna. Men vi har ju lite kvar och mer jobb att göra här med lufta. Eftersom vi har haft loss alltihopa. Hade man bara bytt bromsbeläggen. Så hade man ju bara tagit ut de här glidpinnarna och ut med beläggen, pressat in kolvarna i med nya belägg, i med ny monteringssats och så var klar. Men vi har gjort lite mer här och det är därför vi tog loss oken och målat och haft oss, och vi har bytt bromsvätskan. Så det här systemet kommer ju behöva luftas innan jag sätter på hjulet igen.
Så jag monterar i alla fall klart bromsoket här. Klämmer i pinnarna, skruvar fast oket ordentligt. Så är det ju det som är för nu. Men det slipper ni se. Utan det flyttar jag undan kameran här och gör, så återkommer jag till nästa moment sen. Så. Så här ser det ut då när det är klart. Rött och fint bromsok nu när vi har målat. Och nya belägg sitter i. Ny monteringssats. Ny luftnippel. Har vi glömt att sätta i här, men det ska vi göra. Sätta på den nya luftnippeln där då, ja. Och oket är fastskruvat. De här pinnarna är intryckta så att de sticker ut här. Och sitter jämnt med här på baksidan. Så, det börjar likna något här. Snart dags för luftning av det här systemet. Sen på med hjulen och pumpa ut bromsarna. Och här bak så finns det inte så himla mycket att pumpa ut då, för det är nya belägg. Men där fram där vi satte tillbaka de gamla beläggen behöver det nog pumpas ut lite grann. Så att det inte bara blir att pedalen går till golvet när man trampar på den för första gången här ute och kör. Utan alltid se till att pumpa på bromsen det första man gör när man startar bilen efter man har hållit på med bromsarna. Så här så trycker man ut kolvarna till det läget de ska vara i. Yes, jag tänkte bara visa det färdiga resultatet här. Så här ser det ut. Så, då var vi klara med luftning och bromsar här. Glöm inte att prenumerera. Och ni får gärna kommentera och gilla också. Men prenumerationer uppskattas ju. Det är ju så Google mäter ens prestanda. Och man behöver prenumeranter för att få funktioner på YouTube då. Så att det är inte ens 2% som prenumererar av de som tittar på videorna. Så att några till hade gärna fått trycka på prenumerera-knappen. Det uppskattas jättemycket. Och det är ju det som gör att man tar sig tid att filma de här grejerna. Så det verkar som att de andra tankmätarproblemet jag hade på den här bilen med, som var i instrumentklustret, verkar vara en uppskattad video. Så. Ha det för nu. Hej hej! Så, när man har stått så här i garaget kan man ju titta på golvet och se att här har vi mer arbete att göra. Det är ganska lätt att se vart det kommer ifrån. Det är ju här det har droppat då, och så har det runnit på golvet här. Det ser man ju på splattret här. Och det är ganska lätt att spåra det upp hit. Så det är ju läckage på den här kylaren då. Det är ju det här klassiska problemet med att det läcker i skarven här mellan plasten och aluminiumet i kylet. Så det läcker ju längst ner där då. Man kan väl försöka att täta det här, men det är väl bara att köpa nytt. Det sitter väl någon tätning här inuti antagligen som är ju asgammal. Det är väl antagligen originalkylet detta.